Det är ju en utredning får visa naturligtvis, men det handlar ju om en viss nivå i straffskalan, en viss typ av fängelsestraff. Men framförallt så handlar det om grova brott mot person, alltså grov misshandel, våldtäkt, mord, dråp och den typen av brottslighet. Så begår man de brotten, då blir man utvisad från Sverige om man inte är svensk medborgare? Ja, och det är ju, tycker jag, fullt rimligt. Alltså, tyvärr, så när det gäller våldtäkter till exempel, så är det idag bara en av fem utländska våldtäktsmän som bor i Sverige som blir utvisade. Och det är ju fullständigt orimligt. Pratar också om att ni vill ha fler poliser. Hur många? Vi pratar egentligen om polistätheten, och vi tycker det är rimligt om man tittar till kapacitet för utbildning och intresse och så. Så 250 poliser per 100 000 invånare. Det kommer ju innebära, tror jag, 7 000 fler poliser fram till mitten på 2000-talet, någonting sånt. Men också att man avlastar polisen på annat sätt med fler civilanställda. Vi vill återinföra beredskapspolisen för att avlasta så att riktiga poliser kan göra riktigt polisarbete. Hur ska ni göra för att locka in fler poliser? Det handlar i hög grad om arbetsvillkoren, och vi föreslår ju dels bättre befogenheter, fler arbetskamrater, men framförallt högre lön för i synnerhet poliser i yttre tjänst. I genomsnitt innebär vår satsning en förbättring med 6 000 kronor för en polis idag, och då kan det innebära ännu mer för en polis som arbetar i yttre tjänst, och det är de vi framförallt behöver. Vad säger du om Alliansens utspel om 5 000 kronor extra till poliser? Ja, men det tyder ju på att vi borde kunna liksom komma överens när det gäller den frågan. Sen jag lyssnade på Alliansens presskonferens här när jag var på väg till flygplatsen i torsdags. Och det är ju väldigt mycket av det man presenterar där som påminner väldigt mycket om det som vi har presenterat tidigare. Så att det är ju uppenbart att man ändå söker någon slags stöd hos oss även om man inte säger det. Sen kom det med en nyhet. Det ska subventioneras för då installation av hemlarm. Hur viktig är den reformen? Den är viktig för många människor. När vi tittar på säkerhetsbranschen så är det en bransch som har växt väldigt mycket de senaste åren. Och det beror ju på att människors oro ökar. Och vi ser också att den ökande oro för människor att utsättas i sina egna hem. Och det är ju rättssamhället någonstans och staten som inte levererar det som vi förväntar oss som medborgare. Och då måste man kompensera det på något sätt. Och då tycker jag att också installation av hemlarm ska omfattas av rotavdraget, vilket det inte gör idag. Men är det den viktigaste reformen för den ökade tryggheten som du säger att du går till val på? Nej, alltså vi gör ju gigantiska satsningar på hela rättskedjan egentligen, och inte minst på polisen, men också på tullen, vilket har bäring på bostadsinbrotten, eftersom mycket handlar om just hitresta ligor som begår brott i Sverige och sen lämnar landet. Och tullen ska få bättre befogenheter att beslagta stöldgods och liknande. Så att det är ju ett jättepaket man måste liksom ta hänsyn till. Men det här är en väldigt konkret åtgärd som inte är särskilt dyr, men som kommer att förbättra tryggheten för många människor. Kan vi förvänta oss kanske större nyheter när Sverige inte spelar kvartsfinal i VM framöver? Ja, fast inte när vi spelar semifinal eller final, för då bryr vi oss om det. Hur slutar matchen? Jag sa i morse här att det blir 2-1 till Sverige i 119 minuten, så jag står för det. Och då kanske du blir lite försenad till talet, eller hur går det till där? Ja, alltså jag tror inte att någon bryr sig om mitt tal innan den matchen är färdigspelad, så att jag äntrar sen när matchen är över. Och hur firar du ikväll vid vinst? Det ska jag fira här i en DJ-battle tillsammans med partikamrater. Jag ska gå ut sist i den och spela den bästa tryckaren. Vilken är den? Jag har inte bestämt det än, jag får ta ställning till det ikväll sen. Tack så mycket.